tänker på vad det var det första låten som vi slår igenom här. Okej. Okay. Och den är helt instrumental. Ja, helt. Nu får du få mig fin, och då känner man så att det kanske man skulle skriva en lite så här rymdmusik liksom. Mm. Symfonisk rymdmusik. Ja. Som jag blir det här udda grejen liksom. Ja. Vad har vi gjort? Ja, men vi har gjort ett litet möte, va? Ja. Möte mellan finkultur, kulturkultur, ja, exakt. Ungt, gammalt, digitalt, analogt. Två världar. Ja, orkestervärld, datorvärld, artificiellt. Ja. Vi har gjort musik. Mm. Precis. Ja, men min plan är ju, jag har pratat med lite symfoniorkestrar nu då. Mm. Och se om vi kan få loss en inspelningsdag i januari eller februari. Alltså, ja, det är ju perfekt. Men hur skulle vi få med på det? När var det vi skulle få med och sitta i? Ja, ni måste vara med. Ja, gärna. Sick alltså. Ja, men det är, alltså, jag är ju allätare med. Jag tycker ju som musik är musik. Och nu var förutsättningen att göra det, sätta det in i liksom, en symfoniorkestervärld och vad man kan göra med det. I grunden är ju. Jag är ju pianist i grunden, jazzpianist, och liksom inom jazzen där håller man ju på att laborera hur som helst med vad som helst. Så att jag tycker ju, det är mötet som är spännande. Jag har inga fördomar om någonting egentligen, utan det är bara kastas ut. Och inte vi heller. Nej, exakt. Nej, men det kände jag när vi träffades direkt. Och jag tyckte det var skönt också att ni kom ifrån liksom laptopvärlden. Mm. Alltså det gör ni sen. Jag hörde att ni kunde flytta lite på. Ja, okay. Liksom. Teoretiskt sett så vet man hur det funkar. Ja, precis. Men inte så här. Nej, men det är bra att vi har det. Ja. Jag lyssnade igenom alla era grejer, men jag valde ändå den på grund av titeln. Mm. Det tyckte jag också var avskrivet, för det var ju starten. Och det var ja, plus att det var, precis, vi var inte inne på det först. Vi var inne på att vi skulle ta låtar som var mera, kanske nya, eller ja, senaste hiphop. Jag tyckte det var kul att det var starten, och så var det kul att det var just titeln. Jag tänkte att det kan man göra någonting med. Ni har lyssnat. Nostalgi. Ni har, ja, precis. Jag tänkte så här, då har jag ju, kan jag göra vad fan jag vill liksom. Mm. Jag bara skapar ett rymdäventyr. Mm. Så det var den första låten egentligen som jag gjorde. Och liksom, då satte jag liksom mera in, tog jag någonting och stoppade in i min värld liksom. Vi var ju inte inne på att vi skulle liksom ta något som har varit, tror jag. Mm. Men just den här kände jag direkt att man gillade att kunna göra något. Jag vet inte varför, men den lät ju annorlunda faktiskt. Mm. Det var en annan typ av låt. Tänkte jag, det är ju snyggt att ska ta och göra två egna remixer, att vi inte bara har två låtar som är liksom pumpa på liksom. Och så tänkte jag, den här kan man också ta in i göra lite atmosfär och rymd och men det är en helt annan typ av låt. Det är mera en traditionell poplåt över den, tycker jag. Ja. Känslan i låten är fortfarande kvar, alltså den man har för den, men det är alltså en helt annan produktion bakom, bara sången kvar och sen lite. Ja, jag har ju inte ändrat så mycket. Jag har gjort en remix, ja, helt enkelt. Mm. Men alltså jag fattar, men melodierna bara, i grunden är ju så här, det siktar ju direkt, ja, för att det är så enkelt och så klockrent typ, ja, tycker jag. Ja, men jag har inte elaborerat någonting. Jag har till och med behållit era beats. Mm. Så att jag har inte fuckat upp era låt jättemycket. Nej, bra. Eller hur? Ja, men det blir, nej, men det är så att man har deras in grej också. Liksom. Ja. Jag är liksom dubbelt så gammal som er och var med
under discoeran och så att det har ju fått lite discostråk och exakt, men jag tycker det passar rätt bra till. Ja, verkligen. Men jag gillade pianot som fanns på den här Biofriend. De här killarna bara, jag ska gå hem och skriva en ny låt på det liksom så här. Men då är det också, det föds ju nya idéer hela tiden. Då är ju liksom hela också projektet på något sätt i hamn. Det sa vi redan dagen innan när vi var där och kollade när du skulle spela in. Ja, precis. Bara, det här, det fastnade för. Ja, ja, exakt, pianot. Det kommer komma en ny låt på det. Det var jävligt spännande att se hur det skulle bli och sen att det skulle bli så här bra. Det hoppades man och trodde också, men det blev verkligen så här. Vi fick till det vi ville få fram, alltså mötet mellan två olika världar och sen. Det var ju flera moments där borta i Gävle som vi stod och skrek och bara, men det var ju nästan, det var ju på ett sätt den viktigaste delen i vårat möte. Det var ju liksom, det hade inte blivit samma grej om inte ni hade varit med där. Jag hade ju kunnat gjort inspelning utan er, men alltså det var ju det som var stora egentligen. Målet. Ja, att ni fick komma dit och vara där på plats och känna kraften. Exakt. Och det tyckte jag var ju, det märkte jag ju på er, att ni blev ju liksom berörda. Ja, det blir ju... Så det är tips till de där ute som inte har varit och kollat på något sånt. Åka och se Peter. Ja, verkligen. Vi kan ju använda det här till live, våra livespelningar sen också och göra coola intron, coola breaks och sånt. Och det... Det har öppnat en ny dörr för oss. Jag är inte säker på att vi kommer att göra live med orkester någon gång. Rätt tillfälle. Det är klart vi ska göra det.